Vad händer? Kör det när man kan torka sig. Ja, det gör jag. Jag menar det. Oj, det var inte jobbat för det. Nej, det går inte. Oj, oj, oj. Kräkligt. Ja, jag går ut med. Ja. Jag gör inget. Jag vill hjälp. Nej, jag gör inget. Du gör ingenting. Du fick på vuxen lite, men... Lite? Mm, vad gott. Och sen choklad. Sovstumpan. Det var väl mysigt. Hej, Micke. Hon är med ändå, liksom.